mina vänner. Då har vi kommit ut här till Hötorget i Stockholm för att predika Herrens ord. Och vi ber för att människor ska vända om till Herren Jesus. Att de ska ta emot ordet och bli frälsta, bli födda på nytt in i hans rike. Amen. Så ja. Hallå mina vänner. Idag mina vänner kommer jag dela ett budskap till var och en av er. Det är en viktig budskap. Det är massa saker som du har hört i ditt liv som du har satt ett värde på. Som du tycker att det är viktigt. Men det här är också oerhört viktigt. Det är viktigt att få lära känna sanningen. För när du lär känna sanningen, sanningen kan göra dig fri. Jag börjar läsa från Johannes kapitel 3. Johannes evangeliet kapitel 3 och från vers 3. Jesus svarade, jag säger dig sanningen, den som inte blir född på nytt kan inte se Guds rike. Nikodemus sa det. Nikodemus är en av dem som var i Sanhedrin, en farisi. Vad betyder farisi? På denna tiden fariserna. Det betyder människorna som ser ut utifrån att de är troende, men inifrån de förnekar dess kraft. Alltså i religiositet, men inte sann gemenskap och relation med Gud, om man säger så. Han hade kommit på natten till Herren Jesus för att han ville bli fri. Han ville veta vad sanningen är. Och då säger Nikodemus till honom, hur kan en människa bli född när hon är gammal? Hon kan väl inte komma in i moderlivet och föddes en gång till. Jesus svarade, jag säger dig sanningen, den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Det som är född av kött är kött, och det som är född av anden är anden. Och så säger Herren därefter i vers 13, ingen har stigit upp till himmelen utom den som kom ner från himmelen, människosonen som är i himmelen. Herren Jesus Kristus, han står ansikte mot ansikte och talar med Nikodemus. Och han säger till honom att han är i himmelen medan han står och talar med honom samtidigt. Och han var på jorden då. Och det är ingen annan som kan vara i himmelen och på jorden och överallt förutom Gud själv som är oändlig. Han är obegränsad. Men vad är det som fick Herren Jesus Kristus att komma i människoform? Det är våra synder. Hur då? Det är våra synder. Vi har ju syndat emot vår Gud. Alla har syndat, står det i Bibeln, och förlorat härligheten från Gud. Det är kärleken som fick Herren Jesus Kristus att komma. För att han vill rädda, hela, upprätta och förlossa och befria. Och han vill ge oss någonting som vi inte förtjänar. Vad är det för någonting? Det är nåd. Vad innebär nåden? Nåden är motsats till någonting som man förtjänar. Nåden är någonting som vi inte förtjänar. Vad vi förtjänar är Guds rättvisa dom. Vad för något? Guds rättvisa dom ska falla över oss. Att var och en av oss ska bli dömd och hamna i evig eld. Men Gud vill ge oss en chans att kunna vända om. Att kunna få bli förlåtna för våra synder. Få bli räddade och få ta emot Guds kärlek. Guds kärlek är oändlig, oföränderlig, evig och villkorlig. Guds kärlek är den enda som kan möta din själ. Det är den enda som kan rädda dig. Det är den enda som kan ge dig meningen och målet med livet och finna dig själv och finna din sanna identitet. Utan Guds kärlek du är vilsen själ, min vän. Du kan aldrig behaga Gud. Genom att vara religiös. Du kan aldrig behaga Gud genom att följa massa religion här och där. Du kan inte behaga Gud genom att leva i prestation. I att prestera massa saker och gärningar för att kunna behaga honom. Det som behagar Gud, det är att du vänder om till honom och tar emot vad han har gjort för dig på korset. För Jesus kom för att bli korsfäst för våra synder. Han kom för att ta vår förbannelse och vår dom. Han kom för dig och han har gjort det. Och han har blivit korsfäst. Han har gjort det för var och en av oss. För det står i 3:16 i Johannes evangeliet. Ty så älskade Gud världen. Vad innebär detta? Så mycket att han älskade dig och mig och varje människa. Vad gjorde han då? Han utgav sin enfödda son.
för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Evigt liv kommer man ha oavsett. Evigt liv, man kommer att ha det. Oavsett vad ensamhet händer, det kommer vara ett evigt liv. Men det är två vägar efter döden. Den ena är i himmelriket och det andra i helvetet. Och båda är eviga. Men Gud som älskar oss med ofattbar kärlek, så högt är du värdefull och älskad min vän, att Jesu blod ram på korset för dina och mina synder. Han har betalat priset för dig och mig för att rädda dig och mig om vi vänder om till honom. Och det är därför Jesus sa, människan kan inte komma in i Guds rike om inte hon blir född på nytt. Vad innebär detta bli född på nytt? Vi är födda av kött, av människors vilja. En man och en kvinna har haft samlag och då kom vi på det här sättet. Men man kan födas genom anden. Hur då? Genom dopet. När människan vänder om från sina synder och bekänner sina synder till Herren vår Gud och ångrar sina synder och kallar på Herren Jesus Kristus och öppnar sitt hjärta för honom, så kommer den heliga ande komma över en. Om man låter sig döpas i Fadern och Sonen och heliga andes namn, då blir man ett Guds barn. Man läser Guds ord. Man följer Herren Jesus Kristus. Man blir inte religiös. Man blir en troende. Religionen kan inte rädda oss. Men nåden kan rädda oss. Nåden som vi får från Herren Jesus Kristus. Han är nådens herre. Han är den enda som har kommit i människoform för att ge oss förlåtelse, befrielse, helande och upprättelse. Jesus Kristus har all makt till att kunna förvandla dig och befria dig och läka alla dina sår. Han älskar dig. Han älskar dig mer än vad din familj gör, mer än vad dina vänner gör. Vet du varför? För att Guds kärlek är fullkomlig. Guds kärlek är oändlig. Guds kärlek är evig. Jag har personligen mött Jesus, och Jesus mötte mig för mer än 14 år sedan. Jag är från Irak. Jag är född i Bagdad. Och Jesus befriade mig från all avgudadyrka, från mörkrets väg. Jesus har befriat mig från droger, försäljning av droger, från drinkeri, från att röka cigaretter, att svära, att hata, att vara bitter, från rädsla, från snus, från besatthet av slaveri, av synden, från vilsenhet. Han mötte mig när jag ropade till honom för mer än 14 år sedan. Jag sa till Gud, jag bad Gud att rädda mig, att uppenbara sanningen för mig, att befria mig, att visa mig vem han är, att förlåta mig all ont jag har gjort. Och då mötte mig Herren Jesus Kristus, och han gjorde allting nytt i mitt liv. Han kan göra det med dig också, min vän. Jag vet inte vad du tror på. Jag har ingen aning var du kommer ifrån och var du uppväxt någonstans. Men jag vill bara säga till dig en sak. Du har förlåtelse bara i Kristus Jesus, inte i någon annan. För denna levande Gud som tog människoform för mer än 2000 år sedan, han är den enda sanna levande Gud. Och hans namn är Jesus Kristus. Han har fullbordat allt på korset. När han tog människoform, han betalade priset för dig och mig på korset. Och han är den enda som har älskat dig med osjälvisk kärlek. Att han la sitt liv för dig och mig. För att om du väljer att tro på honom, han ger dig en trygghet på insidan som ingen annan kan göra. Han kan vara din herde och din vän för livet. Jesus sviker aldrig. Jesus är herrarnas herre och konungarnas konung. Han är alfa och omega. Han är det han är. Han förändras inte. Han går i då evighet. Än idag han förlåter människors synder. Än idag han räddar. Än idag han befriar. Religionen kan inte göra detta, men Jesus kan göra det. Ingen annan kan göra det. Falska profeterna som trädde efter honom, och de gav falsk budskap om att han inte är Gud, eller om att han inte blev korsfäst, eller om att det finns en annan väg till Gud förutom genom hans ord. Det är vad det betyder. Hans son, hans ord, och Gud och sitt ord är ett. Jesus sa det är fullbordat. Och han sa också i kapitel 14 vers 6,
i Johannes evangeliet. Jag är vägen, sanningen och livet. Hör noga nu. Herren sa, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern förutom genom mig. Du kommer aldrig komma in i Guds rike utan Jesus Kristus. Du kommer aldrig få förlåtelse för alla dina synder utan Jesus Kristus. Du kommer aldrig bli räddad utan Jesus Kristus. Han är den enda sanna levande Gud och världens frälsare. Det finns ingen annan som kan rädda dig. Oavsett vad du känner, vad du går igenom, vad du tänker, vad du kan åstadkomma, vad du väljer att tro på. Endast tron på Herren Jesus Kristus. Och att du tar emot honom som kan rädda dig. Oavsett vad du äger eller inte äger. Oavsett hur mycket pengar du har eller du inte har. Oavsett vad du har läst för böcker eller vilken kunskap du har eller inte. Det spelar ingen roll, för enda vägen till himmelen är genom Jesus Kristus och inte genom någon annan. Han sa, alla som kommer till mig ska jag inte avvisa. Han kan befria dig oavsett vad du lider av. Du kanske inte känner att du har behov till Herren Jesus Kristus. Men ska du följa sanningen eller dina känslor? För dina känslor, de förändras. Men Gud och sitt ord förändras inte. Sanningen förändras inte. Sanningen kan befria dig. Om du tar emot sanningen, sanningen kan befria dig. Om du säger till mig, vad är sanningen? Jesus Kristus är sanningen. Guds ord i Bibeln är sanningen. Herren Jesus sa, sannerligen jag säger till er, om mina ord förblir er. Om Guds ord i Bibeln förblir i dig, vad innebär detta? Det betyder om du tror på det och tar emot det. Du kommer lära känna sanningen och sanningen kommer göra dig fri. Ingen har större kärlek än vår Gud. Ingen har större kärlek än vår Gud. Guds kärlek är osjälvisk och ovillkorlig. Men den kan inte rädda dig om du inte vänder om. Därför Bibeln säger, om ni hör Herrens röst, förhärd inte era hjärta. Tiden är nära, mina älskade, och vi ser tecken från ena till andra plats. Vi ser hur profetierna i Bibeln, det kommer till uppfyllelse. Vi ser detta genom ljudbävningar, hungersnöd, hur i sista tiden många ska avfalla från tro och följa onda andars läror. Hur kärleken kallar hos de flesta, idag de kallar kärlek i kärlek. Kärlek är inte kärlek. Kärlek har en definition. Kärleken är det som händer på korset. För det är fullbordat. Det står, men Gud bevisar sin kärlek för oss medan vi ännu är syndare. Kristus dog för oss. Det där är Guds kärleks bevis. Korset. På korset Gud visar hur mycket han älskar dig. Och hur värdefull du är för honom. En dag du kommer lägga från dig din kropp, min vän. Och din kropp kommer att dö. Ja, det stämmer. Men din ande och själ, den hamnar i evig eld om du dör i dina synder. Den har en evighet. Din kropp har inte en evighet. Men din ande och själ har en evighet. Förhärda inte ditt hjärta. Förhärda inte ditt hjärta. För oavsett vad du lider av, oavsett hur mycket din börda är tungt. Jesus sa det. Och han säger det än idag till dig. Kom till mig alla ni som är tyngda av börda och sliter. Och jag ska ge er vila. Du har en samvila, frid och kärlek och nåd och barmhärtighet. Och du har sanningen. Du har alltid Kristus Jesus. Utan honom du har ingenting. Du har ingenting utan Jesus. Du har inte ens dig själv. För att Herren Jesus sa, vad hjälper det när en människa vinner hela världen? Men han förlorar sin själ. Och vad kan en människa ge till lösen för sin själ? Vet du varför? För Jesu blod utgöts på korset till lösen för dina och mina synder. Det finns inget annat eller något annat sätt eller en annan väg som du kan få förlåtelse för dina synder förutom genom det som hände på korset. Det var Jesu blod som kan rena dig från dina synder. Och informationen av det, att du får lyssna om det där och vet om det där, det hjälper ju inte dig. Men om du tar emot det, du blir räddad. Bibeln säger, var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Namnet över alla andra namn är Jesus Kristus. Det finns ingen andra gudar förutom han. Det finns onda andar.
Och det kan se ut som att det är vägen till Gud genom massa religiositet, genom olika tronsamfund. Och det kan se ut som att det är folk som är från Gud, men det är ju inte det. Det finns bara en sann levande Gud. Och hans namn är Yahweh. Och Jesus sa, jag är. Han är den sanna levande Gud som kom i människoform för att rädda oss. För att ge sitt blod till lösen för våra synder. Det finns ingen annan som kommer kunna rädda dig eller förlåta dina synder eller befria dig. Låt inte djävulen ta dig till evig eld, för att djävulen vill att du ska gå förlorad. Det är djävulen som plågar dig med slag. Det är på grund av att du lever i dina synder. Du har onda andar, du har självmordstankar, du har ständigt ångest och djupa depressioner, och du vet inte vad du ska ta vägen för att du ska bli fri. Du går genom religiositet, eller du ändrar på ditt utseende, eller du går genom drinkeri, eller du tar droger. På en eller andra sätt du försöker mätta den tomheten som du har inombord, och på en eller andra sätt du försöker bedöva ditt samvete. Men jag vill bara säga till dig, vår Gud kommer inte att bedöva ditt samvete. Vår Gud kan ge dig frid i ditt samvete. Vår Gud kan förlåta dig och befria dig. Vet du varför? För vår Gud är en levande Gud. Han är ingen tavla, han är ingen byggnad, han är ingen sten. Han är inget annat än levande Gud. Och han har all makt och han hör bön. Och han sa, var och en som åkallar honom i sanningen ska finna honom. Och hans namn är Jesus Kristus. Jesus Kristus har all makt, men han kommer aldrig befria dig med tvång. Han kommer aldrig rädda dig med tvång. Han ger dig fri vilja. Och Gud säger i Bibeln, jag har lagt i era händer död och liv, förbannelse och välsignelse, men väl livet så att ni ska leva. Jesus är livet. Han är den enda som kan ge dig meningen och målet med ditt liv. Han är den enda som kan befria dig oavsett vad du strävar efter här. Du kommer att lämna den en dag. Du kommer lämna till och med din kropp. Så tänk efter, du som går efter massa lust och begär. Efter vad? Lust och begär. Det som man kallar idag kärlek. Det där är inte kärlek. Kärleken är tålig och mild. Kärleken avundas inte. Den skryter inte. Den är inte uppblåst. Den beter sig inte illa. Den söker inte sitt. Den brusar inte upp. Den tänker inte på det onda. Den glädjer sig inte över orätten. Men den gläds med sanningen. Allt bär den. Allt tror den. Allt hoppas den. Och vad för något? Allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Kärleken upphör aldrig. Vad för något? Kärleken upphör aldrig. Det där är Jesu kärlek. Och detta som jag talade om för er, det står i första Korintierbrevet kapitel 13. Från vers 4 till 8. Och Jesus sa också i kapitel 15, vers 13 i Johannes evangeliet. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Han har gett sitt liv på korset för din skull. Dina vänner kan inte rädda dig, men Jesus kan. Din familj kan inte rädda dig, men Jesus kan. Dina pengar kan inte rädda dig, men Jesus kan. Jesus kan rädda dig. Jesus Kristus är Yahweh. Det är han som talade genom profeterna i gamla testamentet, och han kom och fullbordade allt på korset. Vet ni vad profeten David säger om honom i psalm 22? De har genomborrat mina händer och fötter, och över min klätser de slår en lott. Jesaja vittnar om honom. Vem? Jesaja vittnar om honom. Och han säger, som ett slaktat får, han förs utan han öppnar sin mun. Och våra vad? Han blev slagen och pinad för våra synder. Gamla testamentet, som är en del av Bibeln, som Nya testamentet fullbordade den, det är en profetia om Messias, om Guds ankomst i människoform. Att han ska fullborda allt. Att han vad? Ska fullborda allt. Och han har fullbordat allt på korset. Han har fullbordat allt på korset. Namnet Jesus, den bryter ner varenda kedja och böja. Namnet Jesus Kristus, den helar sår. Den befriar människor från onda andar. Alla onda andar, de är livrädda för namnet Jesus Kristus. Vet du varför? För namnet Jesus Kristus betyder Gud frälsar. Han räddar.
Och det är ingen annan som kan rädda den Herren Jesus Kristus. Han har räddat och han räddar än idag. Han har läkt sår och han läcker sår än idag. Det som hände på korset, det hände också för dig. Du säger, jag fanns inte på den tiden. Men det spelar ingen roll. Det hände för din skull. Han lät sitt blod rinna för din och min skull. Han älskar dig. Lyssna inte på djävulen, för djävulen är en lögnare. När djävulen talar, han talar lögn. Han talar emot Guds ord i Bibeln och han talar emot Herren Jesus Kristus. Och han säger till dig, det är inte sant. Och vem säger att det här är Guds ord? Och vem säger en och andra? Jag vill bara säga till dig en sak. Tänk efter på hur du mår och hur du har det. Ska du fortsätta att lura dig själv? För du som inte har Jesus Kristus, du har inte en övertygande klarhet över vad exakt du ska hamna efter döden. Och svaret är för att du har inte Jesus Kristus. Du har inte tagit emot honom. Och varför har inte du en obegränsad kärlek? En kärlek som man kan älska Gud av hela sitt hjärta. Och älska sin nästa som sig själv. Och man kan älska även sina fiender. För du har inte Jesus kärlek. Bibeln säger att detta är seger. Vilken seger vi har. Vår tro på Guds son. Han har segrat. Och alla som lever i honom och tar emot honom och vandrar med honom, de lever i hans seger. Vi har seger i namnet Jesus Kristus. Han har all makt. Och kalla honom min vän. Och kalla honom att bli fri. Och kalla honom att ta emot hans förlåtelse. Tiden är nära. Det spelar ingen roll hur gammal du är. Du kanske är för gammal, du säger det för sent. Det är inte sent. Även om du är ung, du kanske säger det för tidigt för mig. Vadå för tidigt? Du kan dö när som helst. Bibeln säger idag, om ni hör hans röst, förhärda inte era hjärta. Du kan ta emot Guds ofattbara kärlek, helande, upprättelse och befrielse. Han kan läcka alla dina sår. Han kan ge dig nåd att förlåta dem som har skadat dig, eller gjort dig illa, eller utnyttjat dig. Han kan befria dig oavsett vilken bundhet du befinner dig i. Oavsett vilken slaveri eller beroende du lever i. Han kan befria dig. För att han är Herren. Oh ja, Jesus är Herren. Amen. Touching every heart, I worship.
Var ska ni hamna den idag då? Bibeln talar om att vi en gång kommer stå inför Gud. Ja, jag tror inte på det. Det kommer hända oavsett om du tror på det eller inte. Allt kändes bara liksom meningslöst. Vad man än gjorde här och vad man än fick tag på allt det här, alltså, kändes det fortfarande meningslöst. Det kändes som att man, alltså, man flög med vinden och man försökte greppa tag i det. Det kändes tomt. Kan ni förstå den känslan? Men har ni tänkt på att det finns liksom någon högre makt som har kunnat ta er fram i livet och kunnat hjälpa er på något sätt? Något jag upplevt det kanske som har. Vad sa du? Hur skulle du kunna referera det? Vill ni det här? Vill ni att de ska komma fram därifrån? Vill ni snacka? Eller vill ni snacka? Ja, vi vill snacka. Okej, för annars kan du följa med oss. Jag sa så här, jag bara, om det verkligen liksom, om det verkligen finns, fria mig från allt slaveri och vet inte vad det gäller, för jag är riktigt trött på mitt liv. Jag vet inte vart jag är på väg, jag vet inte var jag kommer någonstans komma. Jag vet inte. Och så din egen framgång. Ser du? Ja, varsågod. Det var sådär. Jesus älskar er och vi också älskar er. Vet ni vad Jesus sa om dagen? Alltså, låt alla barn komma till mig till hörde om himmelriket. Så mycket han älskar er. För jag gick på fattningsläger. Och det är en god från Gud. Jag kom inte. Det ska ni veta. Efter allt det smärta jag åt, efter allt den trygghet jag la hos en människa och allt, och den människa svikade mig liksom. För jag visste själv att om jag ser så här, har ni haft personer som har varit i er närhet och allt som har kunnat svika? Det betyder att man inte kan lita på det. Så då måste det finnas någonting där en människa kan säga till sig själv, ah, men det här är min, det här är just vägen. Och Jesus sa det själv, jag är vägen, sanningen och livet. Och vi, vad heter det? Vad heter det? Det är en traktat, det är ju liksom ord från Bibeln. Det är ju liksom ett löfte. Gud håller sina löften. Han är evigheten själv, han är sann, förstår du? Han vet vad du går igenom. Det kommer inte räcka med att bara sådär ha massa kunskap här inne. Utan man säger till Jesus, jag vill ha en relation med dig. Där kan det börja ske så. Så att ni förstår skillnaden.
För annars blir det bara att du har massa kunskap som du lägger på hyllan. Och konfirmationsläget till slut. Då bara du går ner och vidare och gör som ni alltid har gjort. Och vi filmar, vi har en YouTube-kanal som heter Guds sanning. Som ni kommer vara med på. Ni kan kolla på den, Guds sanning heter den. När kommer den ut? Idag kommer den. Ja, det är lämpligt så här i konfirmationsläget. Nej, men för det första, kan jag ge en någon sån här? Ja. Är det okej att jag ber för er? Ja. Vad heter du? Maja. Maja. Christian. Freja. Freja. Ja. Okej, Kim heter jag. Ja, det är Kim. Herre Jesus, jag bara tackar dig för de här tjejerna. Jag tackar dig för det här mötet. Herre, det finns inga slumpar och tillfälligheter utan du som har skapat himmel och jord, Herre. Du känner dem när du kan dem utan och innan. Herre, jag ber att du ska komma med din heliga ande. Att du ska uppenbara att du är en sann levande Gud som hör varje människa som kommer till dig i bön, Herre, som vill ha relation med dig. Du kommer inte visa bort någon, utan jag ber att du ska öppna deras andliga ögon så att de förstår att du är en personlig Gud som kan uppenbara sig på ett övernaturligt sätt för den som bara vill ha dig. I Jesu namn. Amen. Som sagt, jag bad ju bara till Kyrens vanliga onsdag. Och han svarade. Och det är för att han ser er ärlighet. Alltså ni kommer inte, jag säger bara, ni kommer inte bli frälsta av att gå räddade, av att bara gå på det här konfalägret. Utan ni blir av att ni verkligen kommer till honom som är överallt. Det är den personliga relationen ni ska söka, inte bara massa kunskap om ni vill ha Gud. Okej, okay. Gott. Men hörni, Gud välsigne er och tack för att ni stannar. Tack. أنا لا أصلي مجرد حلول أرضية فقط لكن أصلي من أجل ملكوتك وبرك أولا يا رب أصلي من أجل لمسة روحك القدوس نعمتك لتغمرهم يا رب أعطيهم لمسة لأرواحهم وأجسادهم ونفوسهم وأفكارهم يا رب احميهم من كل شر وشبه شر أعطيهم أن يدركوا ماذا قلت أيها الراعي الصالح أنت قلت ها أنا معكم كل يوم ولا انقضاء الدهر أعطيهم أن يلهجوا بكلامك نهارا وليلا ويقوموا مثمرين بمجد اسمك شكرا حبيبي شكرا انا في واحد غالي على قلبي راح اسمه ايه ابونا مكاري ده حبيبي الكل حشو مكاري حشو هيجي وشو ان شاء الله بنمجد المسيح على قال يسوع انا هو الطريق والحق والحياه امين يلا حبيبي صلي نذكرنا الصلاه عندكم انا جيت في البيت ولا لا عندنا نشيط اقرا حبيبي وتمتع بالرب الرب حلو حقيقي فيش حاجه تريح عن الرب امين صدقني لسه حبيبي حبيبي جرب كل حاجه Thank you.
är bra. Säkert. Tack i alla fall. Tack för det. Annars du kan få mig det här. Nej, det är inte vi har. Nej, hon kan få sin egen bil. Vi har hemma. Har du? Så. Nej, jag har fått från kyrkan. Hur mycket kostar? Det är gratis. Alla till? Alla så. Jag fick från kyrkan jag går. Jättefint. Ta bara. Titta på vänken. Okej. Har ni små syskon? Här, det är bara en bibel. Jag har inte. Du kan få den. Det är små barn om ni har små barn. Okej, du kommer sen du får den. På det här så finns det en mening just på era liv, varför ni lever, varför ni andas, varför ni liksom så underbart skapade och betraktar alla egenskaper i världen liksom. Så finns det fler. Den här byggnaden, den kommer ju inte av sig själv. Så. Telefonen som vi är beroende utav, den har en design på den block. Thank you for your time. This bless you. He loves you. Thank you. Och utöver vad jag ser till er just nu, det är att människan vill finna sin mening i en frihet. Vi ska gå till yoga, vi ska gå till andra länder. Det här är nej, det är sant. Folk reser ut, alltså liksom, de reser utomlands för att de ska kunna lägga sig in på yoga och allt det här, för att de ska kunna finna sin mening. Men finns de lever då? De vill lyfta just den här avspänningen. Det är sin synd, de har förlorat. Men grejen är, människan vill känna sig fri. Människan vill verkligen finna just en mening.
jag fann den här meningen. Jag bara, jag levde i till exempel alkohol och sexuell omoral och allt. Jag försökte bedöma mitt samvete just i det här livet genom att jag drack och tog droger och allt det här. Det var ett sätt för mig för att kunna komma bort verkligheten liksom, och kunna leva för mig själv helt enkelt. Men en grej som jag liksom, som jag förlorade på, det var just min tid. Och vårdagen som jag levde i och jag festade i, jag kunde aldrig gå tillbaka till det, så livet fortsatte fram. Och en grej som väckte mig mest, det var att jag såg mina medmänniskor runt omkring mig förlora sina liv. Det var en grej som väckte mig så mycket i mitt liv. Och jag tänkte, den tryggheten som jag satt hos en människa, den människan kan lämna mig så här. Antingen död eller det kan svika mig. Alltså rakt framför mig liksom. Det händer ju framför oss liksom. Så ändå när jag åkallade Gud, jag var riktigt less på mitt liv, jag var helt ensam. Det är på mina bara kan jag så säga på Gud, om det verkligen finns. Jag vill känna alltså, en frihet liksom. Jag frihet mig från allt jag går igenom. Jag är riktigt trött på mitt liv. Jag vet inte vad jag åstadkommit till det. Det jag har kunnat säga till mig själv, om jag har lyckats och allt det här. Om det finns, befria mig bara. På plats. Det var Kristus Jesus som uppenbarade sig för mig. Han visade att det han gjorde på korset, det var ingen som var. Men att det var verkligen att han dog i mitt och ditt ställe. Han betalade priset för oss. På plats han befriade mig från all bundhet av rökning och alkohol och allt det gick igenom. Förvirring, tvivel, allt det som gick igenom i livet. På plats han gav mig en mäktig frid, en sann glädje, en sann kärlek och en sann tröst. Jag öppnade Bibeln, Johannes evangeliet kapitel 3, vers 16, det står: så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son, för bara en som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Så jag vet vart ifrån jag kommer, vad jag är här och vart jag kommer gå liksom. Så det är liksom en fråga som människan sett, alltså liksom ställer sig själv liksom, livets fråga. Vad kommer hända med mig? Vad händer om jag liksom, vad händer ifall, okej, okay, jag tar den här utbildningen, eller jag får det här jobbet, eller jag får den här parken, eller jag får det här huset och allt det här. Men vad kommer det här hjälpa mig? I Bibeln står, vad hjälper en människa att vinna hela världen i sin hand och förlora sin enda själ? Vad ska ge till lösen för sin själ som man förlorar? För den som vill finna sitt liv här på jorden kommer att förlora det. Förstår du? Så den här mäktiga friheten och friden finns i Jesus själv som jag har tagit emot. Bibeln är så att det är mål för den människan som har mål. Det räcker med att människan ska äta en smärta just att den går igenom det här livet. För människan som möter svårigheter, det kommer så här, det kommer direkt alltså. Helt oförväntat, för vi kan inte tyda tid. Mina vänner, det vi gör också, vi delar ut speciella biblar också. De här biblarna som vi delar ut, de första bladen i Bibeln. Förklarar olika människor, de har gått igenom olika omständigheter. De har levt ett liv där det liksom det som jag förklarar för er liksom. Ganska destruktivt liv och ganska mörkt liv. De var helt blinda liksom, de märker. Och när Gud mötte dem i deras, liksom, ja, i deras, alltså, i deras liv liksom, så förvandlar han deras liv helt och hållet själv på Jesus. Vi delar ut dem i Bibeln precis som en gåva. Skulle ni kunna ta emot det? Det är ju faktiskt bra. Alltså det är gåva vi delar ut. Alltså. Jag frågar dig också. Jag sa det okej okay för pappa. Vad heter du? Vad sa du? Kristian heter det. Jag sa, men jag har ju aldrig hört det. Men är ni verkligen säkra? För det är din sista gåva liksom. Med speciell jordar med vibrande. Okej, var det så bra. Herre Jesus, jag bara tackar dig för Veronica och Sara, herre. Du ser deras hjärtan, herre. De är inga främlingar för dig, herre. Du som har skapat varje människa också. Vet vilka dina barn är, herre. Jag bara ber för välsignelse över dem. Jag ber att du ska leda dem in i en djupare relation. Jag ber att du ska styrka dem och att du ska beskydda dem från den onde. Herre, jag ber att du ska leda dem in ännu djupare i ditt ord, herre. Ditt ord som är sanning, herre. Jag ber att det ska planteras djupt i dem så att de blir tjänarinnor för ditt rike, herre. I Jesu namn jag ber detta. Amen. Kan du svenska?
är bara bilen. Om det är okej för föräldrarna, din familj, du kan få den som en gåva. Men du kan läsa om Guds kärlek och vad du gör sådär om du vill. Vill du ha den? Ledare för informationsläger om du är född på nytt. Men vad innebär det att vara kristen? Tjena! Jag ska inte vara med. Vad ligger det för tid nu? 48. Vi prisar och ärar Herren Jesus Kristus för hans nåd och kärlek och omsorg. Vilken glädje. Den heliga ande är verksam. Halleluja. Det är därför jag brukar alltid säga, låt er uppfyllas av den heliga ande. Halleluja. Och det står så i skriften. Och det står också, till sist blir styrkt i Herren och hans väldiga kraft. Stäck inte anden. Fortsätt att välsigna och förbanna inte. Och älska och förlåta så som Herren älskar och förlåter oss. Än idag. Hans kärlek har ingen gräns, mina älskade. Var beredda, mina älskade, och var inte rädda. Sprid den här klippet, lägg en tumma på den. Fortsätt att be för oss. Fortsätt att be för oss. Och be för tjänsten och be för er. Vi älskar er. Och om inte du, min vän, har tagit emot Jesus än. Och du fortfarande tvekar och det är strid inombords där. Testa och ta emot honom. Testa och ta emot den som har en obegränsad kärlek för dig. Som kan ge dig meningen och målet med dig, som kan läka alla dina sår och förlåta alla dina synder. Han älskar dig. Må Herren Jesus bevara och beskydda varenda en av er, mina älskade. I Jesu namn. Amen, amen, amen.